Vardagsmekanik. Här är några ytterligare referenser förutom en kursbok Hibbler. Med vardagsfysik menar man ofta hur fysik förklarar saker som händer i vardagen. Till exempel att en macka ofta faller med smöret neråt när den faller från ett bord. Det diskuterar lärare på mitt gamla universitet Umeå i den här boken Fysik i vardagen. Den här videon handlar om hur du använder du vardagsfysik för att klara tentan? De här frågorna kan ju vara relaterade men vi ser att det är olika syften. Tentan är bara till för att testa lärandemålen i kursplanen. och I min kursplan står det Konstruera en idealiserad modell av ett konkret mekaniskt problem och kolla giltighet och rimlighet. Så vad är en idealiserad modell? Många studenter vet inte vad modellering är när de börjar den här kursen. Och det är precis det vi ska öva. Modellering i vetenskapet är ett väldigt brett koncept. Men i den här videon ska jag mena ungefär det här. Man tar något i verkligheten som man kan representera på ett kort eller en film. Man förenklar verkligheten så pass mycket att vi kan göra en skiss, eller någon slags prototyp, en grundform. Och Då kan vi välja något av det här delsystemen och skriva ner ekvationer som vi sedan kan lösa. Och Anledningen till att jag vill göra den här videon. Många studenter som kommer direkt från gymnasiet vill gärna fråga Vad är formeln? Så de är hela tiden och jobbar här. Men sen när de ska göra tentan så får man ett kort på ett verkligt system och det är du som ska få fram ekvationerna. Och Det här är kanske den viktigaste delen på den här kursen. att är Ekvationerna är ett verktyg som är sekundärt. Det är egentligen modelleringen som är ett av de viktigaste lärandemålen på kursen. Och Modellering är en iterativ process. det är så att Man kan få olika ekvationer beroende på hur man gör de här valen. här. Det kan man illustrera med pilar här. att När du har ekvationerna så kan du överväga och kanske ändra hur du väljer delsystemet. och Det kommer vi öva på konkret väldigt mycket på den här kursen. Men det man också måste öva på är kanske hur jag gör den här förenklingen mellan verkligheten och skissen. Det kommer också påverka mina ekvationer så jag kan tänka mig att gå tillbaka och till exempel förenkla mer och bara ta med vissa saker i skissen och därigenom förenkla mitt ekvationssystem. En fysiker som var känd för att vara otroligt duktig på det här var Enrico Fermi som bland annat har patent på kärnreaktorn. En Fermi-uppgift är att uppskatta någon uträkning i fysik så grovt att en huvudräkning räcker. Hur kan Fermats formulering hjälpa dig att klara tentan? Jo, ett sätt är om du gör en väldigt grov förenkling så kan du väldigt effektivt göra giltighets och rimlighetsanalys. Det vill säga, på tentan, om du förenklar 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 kan du testa om ditt svar är rimligt. Så här är några exempel på vardagsfysik. Man kan testa hemma vad är kraft? När du hänger upp en lampa i ett tak hänger en tak över en dörr. Hur funkar kraften i en lampupphängning eller en sån här upphängning? Och när jag säger vardag menar jag att det kan vara hemma, men det kan också vara ut och gå och alltså försöka observant och se hur saker är upphängda och vad krafterna kan fördelas. Och vi ser i kursboken Hibra att det här är kulturellt betingat. Till exempel när man går ut och tittar i vardagen. så I USA hänger trafikljus ofta i linor så det finns flera sådana exempel i boken. Medan alltså i Sverige sitter de ibland i fackverk, som vi kommer att gå tillbaka till senare. Så försök hitta något som hänger i jämvikt och så ska vi studera lite mer här. Vad är kraft? Jag tänkte däremot inte säga så mycket här om kraftmoment, hävstångsprincipen, utväxling och vi kommer även till dynamik senare. Så här fokuserar jag mest på vad är kraft, och vikt och komposantuppdelning. Så vad är kraft? Det här visar sig vara en ganska djup fråga. Till exempel på senare kurser kan du få lära dig att Einstein säger att tyngdkraft i Newtons bemärkelse inte finns. Men på en introduktionskurs i mekanik måste vi ha något konkret koncept att utgå ifrån. Så vi kan börja med att säga att kraft är det man mäter med en dynamometer. Så jag drar i den här lilla pinnen här så mäter den här dynamometern kraft markerat i Newton. Men vad är en dynamometer då? En dynamometer består väsentligen av en fjäder. Här sitter en fjäder och när vi drar ut den så är den kalibrerad så att jag drar av en viss kraft här så visar den här en Newton med den här röda lilla plattan. här. Så om du försöker lära dig det här på distans så överväg och köp en dynamometer. Men om du inte har möjlighet att göra det så ska vi öva på Kan vi hitta något annat sätt att jämföra olika krafter med din kropp. Till exempel med händerna. Den där puttar mer än den här. Den där drar dubbelt så hårt som den här. Så putta eller trycka och dra. På engelska push and pull. Det är det jag vill att du ska utveckla lite erfarenhet för. Genom att göra med din egen kropp och uttrycka det du känner i dina egna ord. Kan du göra det själv kommer du att hjälpa modelleringen. Men vad har jag hemma då som är som en dynamometer? Ja, ett Exempel en gammal badrumsvåg. Den har fjädrar i sig och visar hur mycket kraft som trycker på den. Något man kan gå och köpa eller beställa för mindre än 100 kronor kan vara en fiskevåg eller en hängvåg. De funkar ungefär som dynamometrar. Men De är markerade i kilo. Men du vet säkert hur man konverterar från en markering i kilo till en markering i Newton. Vi vill alltså göra tentuppgifter som i sin enklaste form är grunduppgifter i boken som löst exempel 3.4 i Hibble upplaga 14. Har du en annan bok så kommer det att finnas liten uppgifter där. Där har man ritat en fjäder när man hänger upp en lampa. Har du hängt upp en lampa någon gång så har du knappast använt en sån här fjäder. Men det som menas med det är bara att det är någon slags rep eller någonting som är töjbart. Medan det här repet kanske är mindre töjbart så att vi kan försumma hur mycket det töjs. Och Tumregeln här, i synnerhet i Hibbler, är att rep för oss betyder oftast inte töjbart. Töjbart är ett specialfall av deformerbart, att någonting kan ändra avstånd mellan två punkter på objektet. Men för elastiskt rep så kan man lika rita en fjäder som vi har gjort här. Och Många har det hemma någonting som är elastiskt, till exempel ett gummiband. Så tänk på att en fjäder kan se olika ut. Det finns många bra videor om det på Youtube. Så försök hitta någon fjäder hemma eller skaffa någon fjäder. Och först jämföra hur olika sorters fjädrar känns. Och försök uttrycka det precisa ord vad det är du känner. Gärna kvantitativt, mer än, mindre än, dubbelt så mycket. Du kan till och med använda ett gummiband som standard för kraft. En slags primitiv dynamometer. När du drar ut gummibandet kanske en centimeter. Om du heter Linnea kan du säga att det är en Linnea. Och Sen kan vi försöka kalibrera det mot en Newton. Så Du drar lite själv och känner på det. Andra möjligheten kan vara ett hårband. Eller du kanske hittar en riktig fjäder. Då kan man känna hur hårt man måste hålla i. Och När man håller på att dra kan man snabbare och oroa sig vad det är jag försöker göra egentligen. Jo, titta gärna i den här artikeln av Jepson, Kroppsligt förankrad kognition där han skriver att våra kognitiva processer är förankrade även i våra sensomotoriska minnesystem. Läs gärna lite mer om det här. Men som jag tolkar Jeppsson sen säger att direkta kroppsliga erfarenheter kan hjälpa processen att minnas och därför kanske även förstå. En modell som de flesta har talat om är Hooks I Hibbler i kapitel 3.2. Att kraft är proportionellt mot sträcka. Med en proportionalitetskonstant K som vi kallar fjäderkonstanten som är ett mått på, ja då Här kan man ha ord som hård, eller styv eller inelastisk. Försök själv hitta ord som du tycker beskriver det som du känner. Kan du känna hockslag? Om du töjer en centimeter och sen 2 cm känner du att det är dubbelt så mycket kraft? Och om inte så är det hockslag som är någon mån har fel. Kan du känna Newtons tredje lag med händerna? Kan du känna att när du håller i så måste du hålla emot med en motkraft? Om du kopplar två fjädrar och band efter varandra krävs det mer eller mindre kraft för att töja hela systemet visst många centimeter. Om du vet Fjärde konstanten K för hela gummibandet när du drar så här. Vad är K för den ena eller K för den andra? Spelar det roll om du parallellkopplar som här eller seriekopplar som här? Och Det finns en uppgift om det här i boken. I en viss punkt på ett spänt band, till exempel i den här punkten, vilket håll drar kraften åt i den här punkten? Ja, låt mig vara tydlig med att den frågan kan du inte direkt få kroppslig erfarenhet av därför att din hand drar ju här borta och inte i den här punkten. Utan du frågar kan du överföra din erfarenhet från att dra i bandet till att försöka personifiera bandet. Hur känner sig bandet i den här punkten? Och Det ska illustrera att det här med kraft och motkraft är inte riktigt lika självklart när man tänker på bandet och inte bara bandet som en överföring av kraft. Och Apropå överföring fortplantas verkligen hela kraften som drar med från det här hållet till den här handen. Kan någonting förloras i själva fjädern eller gummibandet? Det handlar inte så mycket om att hitta svar utan poängen är att uppmuntra dig att tänka konkret när du gör själv. Så gör det med dina egna händer och försöker utveckla känsla och intuition för vad är kraft. Och blir otålig och tänker, men hur hjälper den på tentan? Okej, vi tar en tentuppgift. Man ska räkna ut lite om olika krafter i de här repen. Och Den här kraften riktas om hit för att lyfta det här tunga objektet som har en viss vikt, eller weight, W. Så Vår första modell för de här vajrarna eller repen är att de är just rep, alltså inte töjbara. De är inte fjädrar. Så nu har jag provat lite med olika gummiband och fjädrar. Så nu ska jag öva lite på riktning hos kraft. Här har jag tagit band av, av den typen man har på presenter. Så jag knyter fast det vid en skiftnyckel. Och Så har jag hängt upp det i ett torkställ som man har för tvätt. Man kan hänga det på vad som helst som är lite glatt, till exempel ett räcke. Sen så provar du att rikta om kraften med någon sån här upphängning. Och Då var det praktiskt här att den här skiftnyckeln hade att jag kunde knyta fast den i. Men då kan jag också låta bandet gå igenom den. Så att det nu går från knuten, över lindad en gång till det jag drar. Är det samma kraft jag måste dra med nu? Och Poängen är alltså att du ska göra det här hemma. Och En del studenter kan då bli irriterade. Jag har ingen skiftnyckel hemma. Jag har inget torkställ. Jag har inget så här presentband. Nej, så försök hitta någonting. Det jag gjorde här var att hitta något som är ganska glatt och inte alltför töjbart. Skiftnyckel är bra för det är lite tungt så man får lite känsla för det. Men det kan vara en viss fördel också att prova med någonting lite lättare. Till exempel toarulle. Den har också ett hål så den är ganska lätt att knyta fast. Just nu när jag spelar in den här videon så kan det vara lite brist på rullar, Så jag lovar att det kommer inte gå åt toa papper i den här videon. Så Nu kan vi prova dels att hålla den stilla och dels att dra den med konstant kraft upp och ner. Nu kan vi linda det repet igenom en gång och låta det gå över. Prova och se om det blir samma kraft eller blir en annan kraft. Och en sån här enkel hemuppställning kan hjälpa dig att skaffa den här kroppsliga erfarenheten. Några konkreta frågor här som du kan tänka på. Är det mycket friktion i mitt fall mellan det här bandet och det här torkstället? Kan du minimera friktionen? Spelar en roll vilken vinkel du drar i? Den här omriktningen av kraften, spelar roll hur du gör den? När vi lindade en tillgång genom här, kändes det som mindre kraft. Om du drar en decimeter, lyfts toarullen lika högt som innan den var lindad. Om du drar med konstant fart, känner du samma kraft som du bara håller i den stilla i luften? Så bättre än att gnida eller släpa någonting, kan vara att ha ett hjul. Så varför är det bättre att ha en trissa, på engelska pulley än att bara låta någonting löpa över? Det har många tentuppgifter om den här typen av omriktning av kraft. Och Zoomar vi in här så ser vi att det är ganska mycket omriktning av kraft i sådana här trissor. Men Nu lite mer om jämvikt och komposantuppdelning. Ett exempel var att hänga en lampa i tak. Har du hängt en lampa hemma någon gång så har du nog funderat på det här. Och det är uppgifter i boken och tentuppgifter om just lampor. En liknande uppgift som den här var på tenta 2018. De här repen tål max 10 kilonewton. Bestäm minsta vinkeltäta innan ett av de här tre repen går sönder. För alla tål det bara max 10 000 Newton. Så nu ska jag göra en modell för det här och till slut komma fram till ekvationer. Men den här videon fokuserar inte på ekvationerna utan vad är modellen? Och Ett sätt är som sagt att göra en skiss. Men särskilt om du har köpt en dynamometer så kan du prova att själv göra en sån här prototyp. Alltså skala ner det här som var 200 kilo till någon liten fin vikt som du kan hänga på någon liten fin ring. Jag återkommer sen till hur du gör om du inte har den här utrustningen. Men låt oss säga att du hade en dynamometer och en vikt. kan du läsa av vinkeln när dynamometern A har en viss röd tejp som ska modellera då repet här går sönder i den riktiga situationen här. Och I den här prototypen kan vi testa frågor som om du hänger på en till omvikt vikt och håller det här horisontellt. Kommer den här minsta vinkeln innan det går sönder och bedubbla, dubbla, halva eller något annat? Jag har några tips. Man kan använda modellen för att gå till extremfall. Vad händer till exempel om tätta var 90 grader? Så om den riktiga situationen, det vill säga det riktiga lyftet här, inte tillåter 90 grader, kan man lära sig något från att prova och leka lite med prototypen. En annan viktig modelleringsfråga är skalning. I verkligheten var förhållandet mellan last och maxkraft 2000 N, 200 kg, kontra 10 kN, så ungefär en femtedel. Om du väljer samma förhållande i prototypen, kommer det då bli samma vinkel? Men tillbaka till huvudsyftet här. Går du att få kroppslig erfarenhet av jämvikt och komposantuppdelning, som i den här uppgiften, kan du med enkla medel göra något liknande. Ja, ett första steg kan vara att ta det här bandet och ta ett par stolar och hänga upp det. Då blir det olika komposanter. Då kan du fråga är det samma spännkraft överallt i det här repet, eller bandet. Så om jag flyttar den hit bort istället, hur funkar komposantuppdelningen nu? Och hur är toapappret nu i jämvikt med kraften i bandet? Kan vi också prova att dra, om du drar lika mycket i bägge de här, kan du fundera på det samma kraft här och här? Och kan du få den att vara helt rak? Försök tänka på sin uppgift och tänk hur det känns när du drar. En lite svårare fråga är vad är frekvensen om du puttar på den? Är det enkel, harmonisk svängning? Om du skulle mäta de här vinklarna så kommer du se att på något sätt så kan den här toarullen trigonometri inom någon procents noggrannhet. Här använde jag bara mitt program Keynote och bara mätte hur många grader var den här bilden trots att det är lite produktion igen. Så egentligen är det kanske inte exakt 35. Ungefär 45 grader här, enligt jämvikts-ekvationerna så måste det vara ungefär 26 grader här. Vet du nu säkert att det är samma spännkraft här som här? Och När du väl har provat något sådant här enkelt, kan du fundera på kan du i hemmet till och med komposantuppdela i tre delar, till exempel med någon liten ring, eller något annat sätt att sätta fast band eller gummiband på. Så för att sammanfatta. Jag försökte prata om modellering och fokusera på det här steget som många studenter försöker hoppa över och gå direkt hit. Och därför missar att på en tentuppgift kan man få noll poäng om du ställer upp fel ekvationer och sen löser dem korrekt. Därför att i fysik försöker vi beskriva verkligheten. Så du får få till en bra skiss eller en bra prototyp av verkligheten. Se till att du har kroppslig erfarenhet som du har tillägnat dig i verkligheten. Av just kraft, kraft och vikt och lite om kompensantuppdelning. Och när du har fått den erfarenheten då kan du utifrån din skiss utveckla en metod som för oss kommer att vara friläggning och skaffa ekvationerna. Så vi kommer att gå, måste gå bort från den här missvisande bilden som många har med sig in på en sån här kurs. Att I fysik handlar det om, när jag har en viss situation eller ett visst skeende, så vad är formeln? För den här videons ändamål är kraft det man mäter med en dynamometer, eller en fjäder eller ett gummiband. Vi kommer att förstå mer om det här med enheter. Faktum är att inte ens kilo och meter per sekund kvadrat är vad de var förr i tiden. Utan kilo bestämt från Plancks konstant, sekund bestämt från atomoscillationer och meter bestämt från ljusets hastighet. Och så, vi kommer att prata mer, särskilt ni som kan läsa kurser i modern fysik, om hur man definierar meter, sekund och kilo med moderna måttmätt. Men där kommer vi att behöva den här mer grundläggande kroppsliga erfarenheten. För kvantfysik är svårare att skaffa kroppslig erfarenhet av. Och första gången du tittar på den här videon så kan du gärna sluta här. Men du kanske vill gå tillbaka hit sen och se hur sätter vi siffror på det här som jag gjorde när jag drog i mina gummiband. Men när vi drar ungefär till 2 Newton så blir på mitt gummiband ungefär 2 cm. Måttet från 0 till hit. Hårbandet är lite trögare. Där fick jag för 1 Newton mindre än en halv centimeter. För 2 Newton drygt en halv centimeter. Så större fjäderkonstant för hårbandet. men för min lilla så kan man dra den ganska långt. Ungefär en Newton, drygt cm. centimeter. Och för 2 Newton så blir det ungefär 9. Som om du bestämt för standard standardgummiband eller om du har en dynamometer. Den röda är ungefär där. Så drygt en Newton. Medan som jag lindar det och låter det löpa över. och Sätter fast dynamometern. Så ser vi att den är här. Så det verkar vara något mindre i min uppställning när den var lindad. Här ser vi att den är där ungefär. Så Runt en Newton. Så kommer vi med den här. Försöker jag bara koppla till vårt kvantitativa som vi gör på kursen. Vi räknar ut hur många Newton det är. Och det är det vi vill jämföra med till slut. Med siffror. Men det här grova är det mer kraft, mindre kraft, hälften, dubbelt. Det kan man känna i den här kroppsliga erfarenheten. Och det är egentligen viktigare än om det är 57,2 eller 57,4 Newton.